I'm still alive, but I'm barely breathing. Just praying to a God that I don't believe in. 'Cause I got time while she got freedom. Hej på er allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra en mysprat med Maja, vilket ni kanske ser eftersom jag sitter här ganska casual, har min filt runt mig och min mys-tröja. Jag har inte hunnit ta med sminket dock, men jag hoppas det är okej. Ja, jag ställde frågan för några dagar sedan i en video om ni skulle vilja veta min historia om min gymnasietid. För jag hade en ganska turbulent gymnasietid och jag har berättat om den förut på kanalen, men det var när jag hade under 1000 prenumeranter, så det var väldigt länge sedan och det är nog många av er som inte har sett den videon. Och jag frågade då ifall ni kanske skulle vilja ha en sån video igen där jag berättar om min gymnasietid, för det var en väldigt jobbig och turbulent tid i mitt liv. Och ni var jättemånga som kommenterade: snälla, jag gör en video om din gymnasietid, berätta historien. Så jag ska definitivt göra det. Och jag hoppas att detta på något sätt kan hjälpa någon av er. Bara om jag hjälper en av er så är jag liksom nöjd. Ja, jag önskar att ni kanske kan, någon av er kanske kan känna igen sig. Eller liksom att ni ska förstå att mitt liv har inte heller varit perfekt. Det är inte perfekt, långt ifrån. Jag har också haft jobbiga tider och det vill jag berätta för er. Och därför ska jag berätta om min gymnasietid idag och hur den var och varför den var jobbig och hur det hela slutade. Så, vi sätter igång. Som många av er kanske inte vet så gick jag mina två första år på ett gymnasium i Lund. Och anledningen till att jag började just i Lund, för jag bor ganska långt därifrån, det var en lång pendelväg till skolan varje dag, så var det ett, för att jag ville komma bort från hålan där jag bodde. Jag ville träffa nytt folk, jag var superduper trött på folket från byn där jag bodde. Väldigt många andra började på ett gymnasium i grannbyn, som var ett ganska stort gymnasium. Väldigt många från min skola bara började på den gymnasieskolan helt enkelt. Det var liksom majoriteten började på den gymnasieskolan. Men jag ville iväg. Jag ville se något nytt, känna något nytt, lära känna nya människor. Och så var det så att mina dåvarande bästa kompis började på det gymnasiet i Lund också. Året innan mig då, hon var ett år äldre än mig. Och hon fick mig att öppna upp ögonen för just Lund och den skolan. Och hon berättade så mycket bra grejer om den skolan, att det var en väldigt mysig liten skola, den var personlig, det var jättebra lärare, det kändes tryggt och personligt och mysigt helt enkelt. Så jag åkte dit på ett så här öppet hus och jag trivdes från första stund. Jag tyckte jättemycket om skolan och lärarna och hur det såg ut inne i skolan. Det var så mysigt och det var inga stora utrymmen, utan det var väldigt så, det kändes lite mer. Det var väldigt personligt, som jag har sagt 100 gånger nu. Det var inte alls många elever på skolan, utan nej, jag trivdes skitbra direkt när jag satte in foten där. Och kände att här vill jag börja. Detta kommer bli så bra. Och jag kan säga vad skolan heter, för den finns inte kvar längre. Den har lagt ner. Den hette Carl Adolf Agard gymnasiet. Jag tror att de sista studenterna gick ut nu i somras. För sen så tror jag att skolan har lagts ner faktiskt, tyvärr. Men det var en skola som låg mitt inne i centrum i Lund. Och som sagt, väldigt liten skola. Den tillhörde Folkuniversitetet. Så det var ett gymnasium som tillhörde det, i alla fall. Jag minns första dagen på detta gymnasiumet då. Jag var faktiskt inte särskilt nervös. Jag var mest taggad och var verkligen så här peppad för en ny start. Jag fick skjuts in till Lund av min mamma och vi satt oss och fikade innan på ett café och så. Och jag minns att jag hade på mig en svart topp och blåa tajta jeans och mitt svartbruna hår i ungefär en sån här knut. Lite fulare knut på den tiden, men ja.
Och ja, som sagt, jag hade en väldigt bra magkänsla. Jag var inte nervös och första dagen gick hur bra som helst. Klassen jag hamnade i var superduper bra. Jag pratade med jättemånga första dagen. Några få personer kom jag väldigt, väldigt nära redan första dagen. Så jag kände verkligen, wow, det här blev bra. Det där var den första tiden. Alltså allting kändes så himla nytt och spännande. Och jag längtade efter att gå upp på morgonen och åka in till Lund. För att vara på denna skolan och vara runt de människorna. För att det var liksom en sån ny grej och det var jättespännande. Det var som att jag var nykär i min klass typ. Alltså jag trivdes så himla bra och jag tyckte så mycket om personerna i min klass. Och ja, det var väldigt bra till en början helt enkelt. Hela första året på gymnasiet var perfekt. Alltså, jag älskade min skola, jag älskade min klass. Jag kom några personer riktigt, riktigt nära. Och jag trodde liksom att jag hade hittat vänner för livet. Och jag kände verkligen, wow, jag har verkligen hamnat rätt. Jag är så glad att jag började i Lund. Och ja, alltså allting bara rullade på. Och det var liksom en sån himla bra balans där. För jag hade jättebra vänner hemma i min lilla by. Och sen så hade jag jättebra vänner inne i Lund. Så det var två helt olika världar, men de var helt underbara båda världarna. Och ja, jag umgicks väldigt mycket med folk från min klass på fritiden också. Så att allting var bara, som jag har sagt väldigt många gånger nu, helt perfekt. Men mot slutet av första året på gymnasiet så började saker och ting gå lite åt helvete. Jag fick reda på att några av de här som jag hade kommit väldigt, väldigt nära, jag fick veta saker som de hade sagt bakom ryggen på mig under hela detta året. De hade sagt att jag var ful. De hade sagt elaka grejer om mina kompisar hemifrån min hemby. De hade sagt, ja, riktigt mycket hemska grejer bakom min rygg. Både om mig och om mitt liv och om mina kompisar. Och sen dessutom så var det en person i klassen som jag hade kommit väldigt nära, som jag var lite kär i kan man säga, som slutade i klassen av olika anledningar. Och det gjorde allting 100 gånger värre, för då hade jag inte ens honom att vända mig till. Men som sagt, detta var mot slutet av ettan och det blev liksom sommarlov sen. Så jag tänkte, skit i det, nu skiter jag i Lund ett par månader och bara tänker inte på det där med de som hade snackat skit om mig. Utan jag levde livet hemma i min hemby med mina kompisar där och tänkte inte på Lund alls i princip under det sommarlovet. Jag träffade ingen ifrån min klass med tanke på att alla de som jag hade varit närmast hade pratat skit om mig och jag ville inte prata med dem. Men jag mådde bra, jag levde livet, jag hade en underbar sommar och jag höll fortfarande kontakten med den där personen som jag var kär i, som hade gått i klassen. Så alltså, vi hade fortfarande kontakt över sms och så. Och det fanns ju många andra i klassen också som fortfarande var snälla mot mig. Min bästa kompis, min dåvarande bästa kompis, gick ju fortfarande också på skolan. Så jag hade mycket positivt i huvudet när jag kom tillbaka till höstterminen. Jag kände liksom att skit i dem som snackat skit om mig. Och när jag kom dit till höstterminen så, som sagt, jag hade ett väldigt positivt tänkande och bara gick dit med huvudet högt och tänkte, det här kommer bli bra, så länge du bara skit i dem som hade pratat skit om dig. För visst, jag var väldigt, väldigt ledsen för att jag hade ju kommit dem väldigt nära och jag trodde att vi var bästa vänner i princip, men icke. Men jag kom dit första dagen i tvåan och det gick bra. Alltså det var många andra som pratade med mig. Jag hade fortfarande andra som jag kunde prata med och det gick mycket bättre än jag trodde. Första dagen jag pratade inte ett dugg med dem som jag hade varit bästa vän med första året. Det var väl liksom som en tyst överenskommelse. Jag visste att de hade pratat skit om mig och de visste att jag visste. Så att de antog väl att jag inte ville prata med dem, vilket jag inte ville. Och de ville väl inte prata med mig heller med tanke på att de hade pratat skit om mig. Och det gjorde de ju för att de inte tyckte om mig. Ja, skitsamma. Vi pratade inte med varandra i alla fall. Och sen, alltså första halvåret av tvåan var väl okej. Alltså, den var bra men absolut inte lika bra som ettan. Alltså det, jag kom väldigt nära en annan tjej i klassen som jag inte hade pratat med så mycket i ettan. Men vi fann varandra där i tvåan och det blev liksom hon och jag så. Det var hon och jag som satt tillsammans i matsalen, i klassrummen. Det var vi två, vi blev väldigt, väldigt tajta. Vi två blev som en liten enhet.
Och hon och jag, just för att vi blev så tajta, så tog vi liksom, vi tog avstånd från resten av klassen och klassen tog avstånd från oss också. För att klassen, med tanke på att jag slutade umgås med dem som jag hade varit med i ettan, så hade jag ingen annan direkt, för att alla andra i klassen hade ju redan skapat sina gäng och sina små klickar. Och det var ju svårt att ta sig in i dem, även fast jag kunde prata med resten av klassen. Jag kunde, alltså de var ju snälla mot mig, det var inte det, men de hade ju sina gäng redan. Och jag var ju inte en del av det gänget liksom. Så jag och den här tjejen, vi blev väldigt tajta. Och det var ju bra, men det ledde också till att jag hade bara henne. Och när hon inte var i skolan, då hade jag ingen att vara med. För alla andra hade ju redan skapat sina gäng som sagt. Och jag var väl för feg och vågade inte fråga dem om jag fick följa med och äta. Om jag fick sitta med dem. Utan jag kände jag ville inte tränga mig på. Så när min tjejkompis inte var i skolan, så då var jag själv helt enkelt. Jag kunde ju självklart vara med många av de andra i klassen. Men det kändes bara som att jag trängde mig på. Och det var ju liksom inte så att de naturligt väntade på mig när de skulle gå iväg och äta lunch. Utan de försvann iväg till lunchen och jag gjorde inget försök att hänga på. Och det är pinsamt att berätta detta, men jag berättade. Jag satt hur många lunchraster som helst inne på toaletten. Och bara satt där hela lunchrasten för att inte se ensam ut någonstans på skolan. Jag åt inte lunch på skolan. Alltså på hela tvåan i princip. Bara när min tjejkompis var där, då åt jag lunch. Men annars så, nej. Och hon var inte i skolan många dagar i veckan faktiskt. Hon var väldigt mycket sjuk. Så jag var ensam större tiden av dagarna i skolan. Och som sagt, den där toaletten blev min trygga plats. Så det känns hemskt att säga. Men toaletten blev min trygga plats. Och jag åt som sagt inte på skolan, utan jag brukade gå till Coop, handla någonting och äta, gå tillbaka till skolan, gömma mig inne på toaletten och äta. Så det var väldigt många lunchraster och andra raster överhuvudtaget som jag spenderade inne på skoltoaletten och bara väntade på att klockan skulle gå fortare. Och jag tänkte mycket, det är 1,5 år kvar. Så kommer jag verkligen klara av detta liksom. På jullovet i tvåan så åkte jag iväg i 3 veckor till Thailand med Lina. Och jag hade det underbart och jag glömde bort tiden i Lund ett tag. Men ångesten började krypa sig på där mot slutet av resan. Jag minns att jag stod ute i havet och det var som att allt det hemska det bara slog över mig liksom. Jag stod där och kände, snart är det dags att återvända till skolan. Jag fick en stor klump i magen och kände bara, jag kommer inte klara detta. Jag kommer inte, alltså jag vill inte och jag kommer inte klara av att vara ensam fram till studenten i princip. Och jag kände och jag visste innerst inne att jag är tvungen att byta skola. Men jag kände samtidigt, skulle det verkligen bli bättre att byta skola? För då kommer jag ju till ännu en ny klass. Där har de också skapat sina gäng redan. Och jag hade väl bara haft precis samma situation på en ny skola som jag har i skolan jag redan har. Skolan som jag redan är på. Men jag kände liksom innerst inne att det är dags att byta skola, för jag kan inte ha det så här. Och då kom Lina ut till mig i vattnet. Hon såg att jag var ledsen och frågade vad det var. Så sa jag, ja, jag berättade varför jag var ledsen helt enkelt. Och över ångesten jag hade över att återvända till skolan. Och hon kramade mig bara och sa, men då är det väl bara att byta, Maja. Och hon fick det att låta så enkelt. Och det lät så enkelt när hon sa så. Men som jag nämnde innan, skulle jag verkligen klara av att komma till en helt ny klass? Skulle det inte bara bli precis samma sak där? Så det slutade med att jag bestämde mig för att börja i Lund igen efter jullovet och känna efter lite extra. Och om jag bestämde mig för att om det kändes skit fortfarande efter jullovet, så skulle jag berätta för mamma och så skulle hon och jag ta tag i det. Och kort sagt så kändes det skit fortfarande. Av någon anledning så var han som jag hade varit så nära vän med i ettan, som jag fortfarande hade hållit kontakt med, han ignorerade mig totalt. Jag har ingen aning om varför, så nu hade jag inte honom längre heller. Plus att min dåvarande bästa kompis som gick året över mig,
hon och jag gled också ifrån varandra. Vi blev inte ovänner eller någonting, men det, vi slutade bara prata med varandra. Och det var ju den sämsta tidpunkten det kunde hända på. Så, och plus att hon som var min bästa kompis i klassen, hon började komma nära resten av klassen också, men jag kände fortfarande att jag inte var nära klassen. Och ja, jag kände bara, det här går inte längre, nu måste jag byta. Det var liksom bara den här tjejen i min klass kvar, och hon var ju underbar att umgås med, men jag kände bara, det är inte värt det. Jag kan inte pendla 2 timmar totalt varje dag till och från en skola som jag inte trivs på. Alltså, i början av ettan så var det värt det. Det var värt att pendla så långt, för att jag älskade den skolan. Och jag älskade personerna där. Men nu så fanns det ingenting kvar. Det var ingenting som gjorde det värt att åka så jävla långt varje dag till. Alltså, det var, jag kunde inte pendla så långt varje dag till någonting jag avskydde. Och jag tror det var i mars som jag berättade för mamma om det här. Och hon var precis lika förstående som hon alltid är. Och vi bestämde att jag skulle gå klart i Lund fram till sommaren. Och efter det så skulle jag börja på samhällslinjen i den här grannbyn till byn jag växte upp i, där väldigt många andra från min skola började efter nian. Och jag och mamma, vi åkte in till den här gymnasieskolan som jag skulle börja på under vårterminen. Jag tror det var i maj, och så träffade vi studievägledaren. Och det fanns en plats till mig på samhällslinjen, som tur var. Vi gjorde tillsammans upp planer för hösten helt enkelt. Och jag fick läsa ett par ämnen vid sidan av under sommaren. Eller jag fick läsa ett par ämnen vid sidan av och inte ha några lektioner och så under trean då på gymnasiet. Och jag fick läsa, jag fick examinera, jag tror det var 1 eller 2 ämnen på sommarlovet innan jag började. Och sen samtidigt så skulle treorna i min klass då när jag började i trean, de skulle ha en del ämnen som jag redan läst, vilket skulle, då kunde jag ju plugga på mina egna ämnen som jag skulle examinera. Så allting löste sig på ett eller annat, jag fick ett litet specialschema helt enkelt. Och mot slutet av tvåan så var jag bara på de lektioner i Lund som jag verkligen, verkligen var tvungen att gå på. Jag skolkade mycket, det kan jag säga, och min mamma visste om det, och hon var okej med det, för hon visste hur jag hade det. Och så länge jag skötte mitt skolarbete så sa hon, gå bara på de lektionerna du verkligen känner att du måste gå på. För hon visste hur jag mådde, och jag skötte ju skolarbetet, och jag fick inte några IG eller någonting, jag gick ut med bra betyg. Och jag hade en väldigt förstående klassföreståndare också i Lund. Han visste att jag skulle sluta, och han förstod mig, att jag inte dök upp på många lektioner. Sen blev det skolavslutning på min skola i Lund, och jag gick inte ens på den. Ingen av personerna i min klass hörde av sig, frågade var jag var. Jag hade inte sagt till någon att jag skulle sluta i klassen, men de fick väl reda på det på ett eller annat sätt. Men jag har inte hört av någon av dem. Eller jo, ett par stycken. Men jag fick inte höra någonting av dem då. Så det var bye bye Lund. Good riddance. Och sommaren innan trean på gymnasiet så var jag så lycklig. Det enda jag kunde känna inom mig var lättnad. Och jag var så glad att jag hade tagit steget att sluta från skolan i Lund. Alltså det är nog det är en av de bästa grejerna jag har gjort för mig själv. Det är att lyssna på mig själv och verkligen ta tag i det som kändes dåligt. Jag gjorde det som kändes bäst och slutade. Trots att det kanske var krångligt, så tog jag tag i det och sket i den skolan och tog tag i och började på en ny skola. Och jag var så lycklig och jag kände bara lättnad hela den sommaren. Jag festade så mycket, jag hade så roligt med mina kompisar den sommaren. Och med min pojkvän såklart. Och jag kände liksom att äntligen var jag fri. Jag hade vågat bryta mig loss från det som kändes jobbigt i mitt liv. Jag kände att oavsett vad för klass jag hamnar i nu, så kommer det vara bättre än det jag hade innan. För nu kommer jag ha en 10 minuters bussresa till skolan. Min pojkvän kommer gå på den skolan. Många andra av mina kompisar kommer gå på den skolan. Det kan liksom inte, det kan inte bli värre än vad det redan varit. Det kommer bara bli bättre. Och jag skulle dessutom hamna i samma klass som en av mina bästa killkompisar från högstadiet. Så jag kände liksom, jag hade väldigt positiva känslor inför den här nystarten. Ja, jag kände helt enkelt att det bara kunde bli bättre, vilket det blev. Första dagen i trean, jag var inte ens nervös. Alltså jag kände bara, jag var bara så skön. Alltså det var så skönt att slippa gå tillbaka till Lund.
Det var bara den känslan jag hade inom mig. Det var så skönt att få åka till den här nya skolan. Jag pussade lite på min pojkvän innan jag började och umgicks med Dennis då, min killkompis som gick i den klassen jag skulle börja i. Och när jag började så bad klassföreståndaren mig att berätta om mig själv. Och jag ställde mig upp och pratade inför klassen och kände ingen nervositet. Jag kände mig bara grym. Alltså jag kände, alltså, så mycket självkänsla som jag har haft den dagen har jag nog aldrig haft någonsin innan. Det var en fantastisk känsla och första dagen var liksom grym. Så kort sagt kan jag säga att jag kände mig egentligen trygg igen och det var så mycket sköna känslor som sprudlade inom mig. Men självklart så var det ju jobbigt i trean också. Jag hade många jobbiga stunder. Precis som jag redan visste så var ju klassen redan indelad i sina grupper. Jag kom till klassen det sista året och det är självklart att jag inte kan komma in i någon, i något gäng på samma liksom djup som de andra redan var. Jag kände mig utanför många gånger. När Dennis inte var i skolan så... Ja, men skillnaden var att klassen pratade med mig. Klassen var trevlig mot mig. Klassen förstod mig. Min klassföreståndare förstod mig. Jag hade andra bra kompisar på skolan. Jag hade min pojkvän på skolan som jag kunde gå och trösta mig hos när jag ville. Det var många dagar jag åkte hem tidigare för att jag var så nere på botten, liksom. Min självkänsla sen Lund. Alltså min självkänsla hade ju blivit så långt nere när jag var i Lund. Och det satt ju kvar fortfarande i trean. Alltså det var många dagar jag fick åka hem tidigare för att jag kände nej. Det här går inte, ingen väntar på mig, jag har ingen att gå till klass eller till klassrummet med, jag har ingen att gå till och äta med, jag kände mig så dålig. Men nästa dag gick jag dit igen och var lite starkare än dagen innan. Så att varje dag fram till studenten var liksom en dag där min självkänsla blev bättre och bättre kan man säga. Alltså mitt självförtroende fick byggas upp igen och på studentdagen var det på topp kan man säga. Och jag kan säga så här, studentdagen var den bästa dagen i mitt liv. Och det är inte av samma anledningar som många andra kanske har studentdagen som den bästa dagen i sitt liv. Många andra minns den dagen med sorg för att de fick lämna klassen de älskade. Och med glädje för att det var en, de hade tre underbara gymnasier bakom sig och nu skulle de ut och ja... Det var den bästa dagen i mitt liv för att det var över. Så kände jag. Jag var jättelycklig och kunde gråta av lycka på studentdagen för att min gymnasietid var över. Nu var det slut. Och jag var också glad för att det hade slutat bra till slut. Det slutade mycket bättre än vad det hade gjort om jag hade tagit studenten i Lund. Det vet jag. Och jag var glad för att jag hade vågat ta tag i mitt liv. Jag hade vågat att ta steget och förbättra det som jag inte trivdes med. Och jag stod där på studentflaget och kände mig stolt för att jag hade klarat av gymnasiet och för att jag hade tagit mig igenom det jobbiga. Jag vet inte hur det kunde bli så fel i Lund när det började så jävla bra det första året. Jag trodde verkligen att jag hade hittat vänner för livet. Jag trodde verkligen att jag hade hamnat rätt. Och jag vet inte vad det gick fel. Jag kan tro att det är dels mycket mitt fel för att jag hade så dålig självkänsla att jag inte vågade ta steget och liksom hej, kan jag följa med och äta lunch med er? Och liksom prata med de personerna i min klass och försöka ta mig in i deras gäng. Alltså det gäller att vara på. Men det kunde jag inte vara för min självkänsla var liksom här nere sen jag fick veta att mina närmsta vänner i klassen hade pratat skit om mig hela tiden. Så det var inte konstigt liksom och jag blamar inte mig själv för det för att alltså jag tror nog att de flesta människor hade nog känt samma som jag om de hade varit i min situation. Man är ju typ världens starkaste människa om man efter en sån situation kan liksom vara så på och våga ta sig in i nya gäng och ja. Men jag ändrade på det i alla fall och min gymnasietid fick ett bra slut trots allt. Det jag vill säga till er med denna video, det är
Om ni känner att det finns någonting i ert liv som ni vill ändra på. Är det någonting ni inte trivs med? Antingen en relation, en situation i skolan. Vad som helst. Är det någonting ni inte trivs med, så ändra på det. Jag kan inte säga någonting annat. Om det är någonting ni känner suger, så fixa det. Sluta med det. Gör någonting nytt. Ta tag i det. För ni ska inte behöva leva med någonting som får er att må dåligt. Och du kan faktiskt helt själv ändra på någonting och göra det och vända det till någonting bättre. Det är liksom bara att ta modet och bara göra det. Och jag lovar dig att du kommer inte ångra dig, och du kommer känna dig som en king när det väl är gjort. Ärligt talat. Snälla, lyssna på mig när jag säger detta, för att... ja. Så det där var allting för denna videon. Och den blev väldigt, väldigt lång, men jag hoppas att det var intressant för er att höra och titta på. Som sagt, så har jag gjort den här videon innan, så ni kanske redan vet om denna historien, några av er. Men det är nog väldigt få av er som har hört denna historien. Så nu har jag berättat den igen. Och... ja, det finns inte så mycket mer att säga. Ni får hemskt gärna ge den här videon en tumme upp ifall ni tyckte om den. Om ni tyckte det var intressant att lyssna på. Och kommentera gärna ifall ni har varit med om någonting liknande. Eller om ni är i en liknande situation. Eller om ni känner någon som har varit i en liknande situation. Dela med er av era tankar helt enkelt nere i kommentarsfältet. Det var allting för den här videon idag. Ni får ha det så jättebra, så syns vi snart igen. Hejdå!